Under tisdagen sköts den 30-årige svensken Harris Österdal till döds i Sarajevo. Expressens Kim Almgren rapporterar att Österdal, som kallat sig för Iceman, ingår i Rawa Majids kriminella nätverk Foxtrot. Österdal har i flera års tid varit en känd person i Stockholms gängvärld och har dömts till flera års fängelse för grova brott. Han var en av de fem svenskar som greps i Turkiet efter en skottlossning i Istanbul i september. Tre personer har gripits efter mordet. Enligt uppgifter misstänks mordet i Sarajevo vara en fortsättning på internkonflikten i Foxtrot.